Hej och välkomna till Spelöra. Mitt namn är Jurgas och vi fortsätter som förra veckan med utmaningar till GameX. Och idag har vi med oss en person som heter... Hasselutter! I det högra hörnet av ringen har vi den småländska krigaren redo att penetrera Jurgas. vi minns alla hur det gick på Team Fortress och nu är det dags för... Ja, jag har ju ett helt jävla montage där när jag bara dödar dig. Ja. Utmaningarna kommer i slutet av programmet, eller ja, till filmen. Och det är den som förlorar som åker på utmaningen och den som vinner som får bestämma utmaningen, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Så kan vi köra. Så kör vi. Det är alltid den som förlorar som får stå med skambrån. Nu är det ju så att den som har fontänen här i mitten på banan, den är ju den som är bäst. Jag springer runt i ring här runt fontänen just nu. Okej, okay, då borde jag ju se dig snart. Ska vi köra? Ja, varsågod. Skjut mig. Ja, vart är det? Fontänen. Jag springer igen på mitt femte varv här nu. Det är sån här Formel 1 race. Det är så här 290 varv. Och Hasselutten har ledningen. Oj, där har vi dig. Oh! Han trodde det var en enkel match. Nej, om jag hade tagit dig där då, då hade du fått sitta ner. Ja, men nu var det du som... Just det, jag måste skicka sitta. Jag glömde det. What ja, du glömde ju det. Så jag klippa ihop det och montage av det sen. Vad fan? Nej, fan. Sitt ner. Yes. Man känner, man har, det var inte riktigt den där kraften i, men det blir väl när vi kommer igång. Jo, det kommer, det kommer. Alltså, jag känner att det här vapnet är inte riktigt bra på att vaska. Oj, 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 oj. Du vet, jag spelade mot Antivolley förra veckan. Jag trodde jag skulle få råspänk, men det gick väldigt bra. Så jag känner nu att... Det är ju roligt det här med YouTubers, att vi har ju antingen riktigt bra dagar... Och då lägger vi upp det gameplay på våra videos. Och har vi en dålig dag så lägger vi inte upp det. Eller hur? Det är ju lite så. Vi visar ju bara våra bra gameplays för er. Titta ja, det är sant. Så även Anti-Wally har dåliga dagar. Ja, men han spöar mig ändå. Så att så. Ja. Åh, oh, jag kände att jag blev penetrerad i mitt röv. Får inte kniva va? Nej, jo, men inte överdrivet mycket. Nej men. Fan vilken tid på dig. Ja, jag fick ju två hitmarker på dig innan jag ens hade startat det här spelet. Du är en pist. Nej! Oj, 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 det ramlade du va? På ett bananskal. Åh, har jag halkat? Jag vet inte vad jag gjorde. Det var något litet här, det ligger lite sånt smuts här från väggen, så kanske var det. Ja. Men räknas det som en kill för dig då? Ja, det gör ju det. Det måste vara någon bugg i spelet eller någonting. Vad fan alltså. Jag fattar inte varför. Hallå, tre år. Men du, jag hade... Nej men shit. Ja men, skojar du? Nej! Åh! Jag hatar att man... Jag frågade Antivolley förra veckan om det finns någonting så... Finns det någon inställning som man kan skjuta snabbare? Nej. Nej, men ett trick jag kan lära dig. Ja. Det här vapnet kan du inte göra det på, men vissa kort kan du göra så att du sätter helt enkelt skottknappen på mitten hjulet. Så när du ska skjuta så snurrar du bara på hjulet. Nej, fan. Jaha. Men då måste man ju... Så till exempel på en pistol då som det är viktigt att skjuta snabbt på. Om du inte har ett bra triggerfinger så kan du sätta skjutknappen liksom när du snurrar neråt på hjulet. Och så snurrar du ner på hjulet så här, det går ju skitsnabbt. Typ bara tarrr! Det blir som en liten minus. Yes! Så, jag såg match mellan dig och Antivolley. Jag måste säga att Ante var ju lite feg där. Mycket dropshots. Ja, det där gillar en riktig man, han lägger sig inte ner. Nej, det där gillar jag. Jag gillar inte dropshots riktigt. Inte frivilligt i alla fall. Nej. Bara om det är en vacker kvinna framför honom så kan han tänka sig. Satan. Satan i gatan. Satan i perkele. Hur går det med skånska nu då? Kommer du ihåg när vi kör den här Farmingville-videon, Jurgas? Ja, men shit. Har du börjat komma igång nu? Ja, nu kommer jag igång här. Fan. Träna på att snacka och skjuta samtidigt. Den var ju riktigt kast den dialekten måste jag säga. Ja, jag tror den videon gick över 4000 tittare. Det är helt otroligt. Ja, det fattar jag. Nej men skit. Alltså, fan vad ledsen jag blir. Jag är inte bara dålig, jag är värdelös på det. City för Hassel. 8-3-5 minuter. Ja, det här känns som att det kan. Vad är det tid här eller kör vi till någon maxgräns? Ja, det är ju 30 kill så det hinner vi aldrig komma upp i, men okej, så jag ska gå bort och lägga mig i ett hörn nu och bara vänta på att tiden ska gå ut. Oh! Nej! Åh, oh, jag såg dig!
Ja, men jag såg dig först. Och då huggde jag på den där geken. Huggde du på den där? Jag har extremt lågt ljud på spelet nu, så det kommer förmodligen inte att höras någonting i videon, men det gör det är ett bra knep att ha ljud på, för då hör jag dig, eller hör man ju sin motståndare mycket bättre. Jo, men... Får vi använda killstreaks? Ja. Jag har en radstyrd bil här. Nej, det får du inte använda. Du tänkte säga ja, men... Jo, men alltså UAV får du använda. Okej, men det har jag tyvärr inte. Jag har en lite radstyrd bil, för jag tycker den mest efterblivna killstreak i spelet. Du kan få döda dig själv med bilen om det. Ja, okej, men tack. Sån här, alltså bilen är ju så jävla efterbliven. Det är typ mest värdelösa killstreaker någonsin. Det är därför man kör med den, för det är roligt att titta på. Kan ju göra tricks och sånt där med den ju. Men, här stod jag verkligen och siktade i typ 2 minuter för att träffa dig. Och sen så, fan. Nej, vet gameplay jag kan använda i en kommentar sen ju. Nej. Jag ska fan göra det. Nej. Jo, jag ska säga chill live, not commentary. Inte live blir det inte då, men chill. Chill commentary. Va? Nej, nu vart det sånt där hack. Ja, det hackade till för mig där med. Ja. Men skottet gick i huvudet på det i alla fall. Ja. Och det är det som spelar roll. De här matcherna skulle... Oh! No scope! Motherfucker! Fast alla skott här är ju no scope, med tanke på att man inte har någon scope. Ja, det är ju fan jävligt sant. Vi har gjort ett montage, no scope montage, och så använder man iron sighten. Ja. Och alla sån här... quickscoping fans har ju gått helt nuts. Ja, men det är det värt. Det är det värt, ja. Du minns ju MV2, det var så jäkla populärt. Hålla på med sånt där. Nej, fan. Alltså, du kanske har märkt att jag tycker om att hoppa liksom från högre höjden ner. Jo, men det är lite fräckare då. Får man till skottet så är det nästan värt som 3 kills ju. Om man lyckas döda då. Tycker man ju. Ska se vad har vi. Usch, det har du inte. Vad fan gör du? Nej, men vad fan? Nej, men... Ja! Alltså, du kramar mig. Jag får ju panik ju. Ja, men det är det som är min stil. Det är mitt personliga space, vet. Det är det här avståndet. Man får inte gå för nära en svensk, för då känner man ju sig... Inkräktar mig på det personliga spacet ju. Det var lite så jag kände det. Det är det som är min taktik. Nej, men jag ska gå så jäkla nära! Nej, det är min taktik! Låt mig vara! Nej, det är min taktik! Sluta nu! Låt mig vara! Nej, det var fan. Skum till härskild. Fan, det var ju pungskott. Ja. Jag glömde kolla på min specialitet. Jag glömde kolla på reprisen, annars hade det varit pungskott. Pungarskott. Satt rakt i pungen. Ska jag göra ett hoppskott på det? Ska det vara sista killet? Vi får se om tiden går här. Oj, där var det. Oh! Fan, det där jag var inte ens beredd att jag skulle skjuta där. Men det var de inre instinkterna inom Jurgas som sa skjut. Ja, mina kodinstinkter. Herregud! Ah, yes! Shit. Nu är det värsta comebacken här nu ju. Ja, känns som jag har en chans här. Ja, du får röra mig snabbt. Whatever, aldrig någon man gjort förut. Har aldrig någon man dödat dig snabbt? Nej. Hur kändes det att ta sommaruppehåll då? Det var jävligt skönt faktiskt. De flesta var ju jäkligt aktiva. Och det förstår man ju, du är ingen skola och kanske ledighet från jobbet vissa veckor och så här. Då blir det ju mer YouTube automatiskt då, för det är ju en hobby. Ja. Men jag gjorde så att jag gjorde ju... Tvärtom. Jag gjorde så att jag gjorde hur många videos som helst. Fan. Och så videos som jag laddat upp kanske på en annan kanal tidigare som jag lades ner. Eller videos som helt enkelt inte platsade på min kanal just vid den tidpunkten. Kastade upp allting i planeraren och så... Du menar att du har sänkt kvaliteten på din video? Ja, det är klart det blev sänkt kvalitet. Det ska ju inte ligga... Man ska inte ljuga och säga att allting man gör är perfekt. Då är man ju inte särskilt självkritisk. Fan vad jag hatar de där kramarna. Alltså. Fan, man blir så pissed på de där. Alltså. Jag följer den. Bara, det var inte så riktigt. Nu är jag klar. Nej, fan. Ja. Du kan också skjuta när vi kramas. Ja, vi kan det. Var tar vi... Där! Nej, jaha, nu börjar jag chatta igen. Kom in nu, ska jag ta hoppshot på dig. Nu väntar vi på det. Vad är det nu? Du hinner inte. Jag måste komma i mitten nu. Nej! Oh! Ja, den får duga. Oh. Oj. Grattis, Hasselnuten. Ja, men tackar. Nu är det dags, du ska utmana mig.
på GameX. Ja, jag tänker utmana dig så här på GameX, va? Att, vilken vackert kill. Jag ska bara titta på det lite och njuta lite. Mm. Så det rycket där också, vad fint. I alla fall. Sitti, din utmaning, det du ska göra på GameX alltså. Ingen naket bara. Nej, inget naket. Vi ska hitta en ganska så public och offentlig plats där det går rätt så mycket människor förbi. Och så ska vi sätta upp en kamera på dig. Jag filmar jättegärna. Och så ska du stå där och ska du sjunga I am so pretty. Ja, den där som är i... So pretty, so pretty. Ja, vad heter det? Den. I Angry Management. Ja, jag tänkte vi ska ha lite sån sångkurs för dig där. Okej. Okay. Ja, jag får träna på den. Stå där och sjunga lite. Och det ska vara högt och fint så alla hör. Okej, okay, okej. Okay. Ska vi kunna fixa det, tror du? Challenge accepted. Challenge accepted. Ja, tack för att du var med. Ja, det var skitkul. Allt roligt att vara med på din kanal. Det var länge sedan sist. Ja, det var det. Det får bli fler gånger. Kanske det, ja. Kanske det. Okej, jävla. Hej då. Hej då. Puss på naven.